12.22. Utan minräknare, så vi börjar med den. Då har vi negativ 12 subtraherar med 5. Så har vi från negativ 12, vi går ännu mer till vänster, så har vi negativ 17. B. Har vi 24 där med negativ 7. Så blir det 24 subtraherar med 7. Så har vi 17. C. Negativ 9 addar med 19. Det betyder från negativ 9 går vi 19 steg. Till höger så blir det 10. D. Negativ 16 subtraherar med negativ 10. Det blir negativ 16. Adderar med, därför de är lika. Så har vi 10. Så har vi negativ 6. E. Så har vi negativ 23. Adderar med 5. Så har vi 23 då. Går till höger. Så har vi 18. Negativ 18. F. Så har vi negativ 14. Adderar med negativ 7. Så har vi negativ 14 subtraherar, därför de är olika. 7 är lika med negativ 21.